välkomna tillbaka till vår kanal. Jo man. Ny vecka, ny energi. Idag så kommer Jonas att för första gången någonsin sminka mig. Oh my god. Hur känner du inför det här? Jag är livrädd. Mm, jag med. Jag tror jag går och gömmer mig. Vi har faktiskt 4 år tillsammans idag, så den här videon gör vi lite till ära av det nu då kanske. Jag kör väl igång, jag ska bara tvätta av mig sminket som jag har på och sedan får du testa dina kunskaper. Mm. Häng med! Nu har jag rengjort mitt ansikte och plockat fram lite smink åt Jonas. Så nu är jag redo att köra igång, om du är. Ja, jag vet ingenting vad jag har framför mig. Det här har jag aldrig gjort för heller. Så, ja. Alltså, jag är ganska jag lovar ingenting. Jag är ganska rädd om jag ska vara ärlig. Jag går. Men, följ med. Först. Kan inte vi göra så här att ni kommenterar i kommentarsfältet vad man använder först, va? Och så använder jag den och så kör vi vidare sen, va? Alltså, ska jag säga om du gör någonting fel? Nej, jag ska bara låta dig. Alltså, gör jag någonting på riktigt fel så får du säga till. Någon grund, tror jag. Foundation av något slag. Vad är det här? Hur gör man sånt här? Alltså, sätter man det här face eller kör man på händerna? Nej, men vi provar så här nu. Jag har ingen aning vad jag gör. Alla som sminkar sig till vardags så får skratta lite åt mig nu. Vad fan? Sån här, vad använder jag? Nä. Den här. Jag provar. Sitt still. Jag bits in. Ja, alltså jag vet inte om jag har blivit sminkad av någon förut. Tror inte. I så fall skulle det vara ifall typ jag och mina kompisar har sminkat oss. Eller sminkat varandra när vi var små. Men... Oj. Vänt. Alltså, det är ganska obehagligt. Blunda. Liten grund här. Sådär. Bra, va? Oj. Jag måste ju få känna vad jag gör. Jag har fortfarande ingen aning. Powder. Nej men fan, jag måste göra någonting åt ögonen. Eyeliner. Nej, oj. Vad är det här då? Jag måste ju lära mig vad jag håller på med. The gloss. Läppglans. Läppglans, okej, tack för den. Den ska vi inte ha nu, tror jag. Ingen aning. Jag tror vi behöver inte det här. Nej. Vad är det här för liten grej med spegel? Och någon sån här dansande tjej på. Concealer? Det här är concealer. Eller det här är concealer. Nej, men den här har jag ju haft. Men det där är väl ingen bronzer. Baked blush. Men var är en concealer då? Är det där en concealer? Mm. Men var använder jag den då? Ja, du får lista ut själv. Ja.
Kanske... Nej, vad fan. Kanske här? Och här? Du är så försiktig. Först du tog med den förra bossen så bara... Ja, men jag vet att man måste göra en grund innan man kan. Men... Alltså, jag är rädd för mascaran och om du väljer att använda eyeliner så skrämmer det mig ännu mer. Alltså, jag ska ha en borste till den här också. Blir den här bra? Jag skulle gärna berätta lite vad jag gör om jag skulle veta vad jag gör. Typ att den här borsten heter X5000. Jag har ingen... Finns det borste som heter den? Ska vi gå ut och äta sen när jag är klar? Nej, nej, jag tror vi skippar det. Men än så länge är det ju inte för illa, men... Men nu kommer det! Så här kan man ju alltid ta... Om man är osäker på vad man gör. Nej, för du har ju inget på det. Måste man höra det då? Kan inte man bara så... se lite proffsig ut? Okej. Okay. Ska du inte sätta ansiktet? Sätta ansiktet? Med puder. Ska jag sätta mig på ansiktet? Med puder, så jaha, det hålls hela dagen. Ja. Den här då? Verkligt fel. Men då tar jag den här stora borsten. Ska det sitta det här hela dagen? Oj. Annars så förstörs ju concealern och allt. Kan jag berätta åt tittarna hur du brukar göra? För så här brukar jag göra när alltså, jag sminkar. Jag brukar ju börja med en primer eller ett fixspray eller någonting som grundar sina lägger på foundation. Och concealer och så kör jag på puder. Så du har ju gjort allt i rätt ordning förutom att du inte använder någon primer eller fixspray. Men, ja. Du men det kan man ha i slutet också. Ja, alltså ett setting spray kan du lägga i slutet. Men nu vill jag måla ögonen. Mm-hmm. Oh god. Bara jag får upp den här förpackningen. Den ser ut så här. Den där har du faktiskt gett mig till jul. Den där har jag gett mig. Mm. Du har gett mig mycket till jul. Mm. Mycket smink har jag fått av dig. Fast du inte ändå kan någonting om smink. Nej. Jag köper alltid saker jag inte förstår mig på. Så ger jag bort dem. Jag är allergisk. Okej, okay, nu återstår det svåra valet. Vilken ögonskuggsborste till vilket ändamål? Ingen jävla aning. Den här passar ju för att testa lite. Ja, den där passar, den där kör vi. Men gud vad du har sönder skuggorna. Oj. Ska vara försiktig. Herregud vad du har mycket produkt på penseln. Vänta. Mycket fokus. Oh god. Alltså man ska ju köra ganska försiktigt lite mm. gången. Men... Lite så här försiktigt. Den här valde jag. Nej men då gör vi så här, vi puffar av den lite så här. Puff, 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 puff. Du måste ju ta i ordentligt. Ja, ja, ja. Oj gud, vad mycket det kommer där. Ja men nu provar vi. Förstår du nu? Hey. Och så om man är riktigt proffsig så provar man så här på sig själv. Fest, så. Mm, bra att du tar bort jättebra. Lite produkter. Mm. Blunda. Tror jag. Oj. Oh god, vad gör du? Oj. Oj. Jag gör det. Ser ut som jag ska ha fått en blå tyra. Oj. Nej men kom då. Men är du seriös? Kan du inte bättre än så här? Jag är ju inte klar här. Vad tycker ni om min nya look? Fortsätt där. Sitt still så blir nog det här bra. Alltså jag kommer behöva rengöra alla penslar efter det här för jag har lagt så himla mycket till allting. Nej. Ja. Nej men alltså. Men det här blir ju fint. Det känns som att du är lite överallt bara duttar och duttar det här. Åh oh, nej. Men det här ögat är lite bättre i alla fall. Ja. Men det här. Men kan inte man tar en annan borste och så. Men... Okej. Okay. Och så fixar man till det här ögonen. Nej, jag tror att jag köper nästa färg. Men vi måste ha en ny borste då. Nej, men. Okej.
Oj. Vilken väljer du? Jag tror vi kör den här. Tycker ni? Och så... Alltså det blir ju bättre, men... Visst. Det ser fortfarande ut som jag. Någon har slagit mig. Varför luktar de alltid? Nej men... Så jag vet vilka som hör ihop. Den här ser ut att höra ihop. Oj, ja men det var den här. Kommer ingenting. Nej, alltså den där produkten är faktiskt ganska svår. Fan. Hur ska jag... Alltså, den här produkten är faktiskt... Alltså den är jättefin. Men den är svår att få produkt av. Alltså man måste gnugga ganska hårt. Mm. Annars jättefin färg och så med lite glitter i, men... Det är svår att få. Men du har med. Gör jag fel nu igen? Nej, du bara lägger in lite... På näsan och men sitt still då. Den här är ju tusen färger. Ja, den är ju sådär glittrig, jag läser den. Okej. Okay. Nej men. Oj. Nej. Vilken ska jag ha? Den här istället. Den skulle väl ha blivit väl mycket. Oj. Highlighter. Var ska den här vara då? Du får testa den ifrån. Va? Jag tycker inte att jag gör så dåligt resultat än i alla fall, med tanke på att jag är jätteoproffsig. Ja, jag ska glittra lite här och där. Nej men jag är ganska nöjd hittills. Vad tycker ni? Alltså, är ögonskuggan klar eller? Mm, vad tycker du? Vad tycker ni? Okay. Lägg in en kommentar, jag behöver hjälp. Så gud, det känns som jag har ögonskuggor överallt. Mm. Nu kör vi lite färg. Yeah. Ja, vi kör den här. Men oj. Det blir bra. Sådär. Fint va? Tycker ni? Och så går vi in med lite läpp. Vad gör man med den här då? Glans. Ska du swatcha allt? Den här, om du tycker om att dofta på smink, så den här doftar faktiskt gott. Doftar jättegott. Åh! Visst? Ja, den tar vi. Puta. Nej men, det är inte lätt om jag håller så här. Mm-hmm. Puta lite, eller gör lite så här. Gott. Nej men. Jag vet inte vad jag har tänkt. Vi behöver ha lite ögonbryn kanske. Ja. Så gör man lite så här. Nej men du har ju ingenting på den. Du kan ju börja med att borsta dem. Ja. Jaha. Den här. Okej. Okay. Nu gör man lite så här. Och så här. Så blir det så där fint. Men oj, nu har du hår i hela ansiktet. Så där. Och så lite färg. Den här. Nej. Jo. Jo. Den där. Okej. Okay. Ska jag använda den här eller den här sidan? Det får du klura på. Får du göra det själv. Okej, okay, vi provar. Men... Oj. Jag missade lite. Men hjälp! Kom hit nu. Jag bara missade lite. Sådär. Andra. Du tog inte god tid på det att göra brynen bara snabbt, 10 minuter och så är det färdigt. Lite som när jag brukar sitta typ en kvart och hålla på. En kvart? På det här? Mm. Det är därför vi aldrig kommer att se iväg någonstans. Mm. Mm. Oj.
Alltså det här ena brynet, det här blev ju inte så, alltså det är inte snyggt, men det blev inte jättehemskt, men det här. Vad? Det här. Alltså, oj. Vad tycker ni? Jag ska pröva. Alltså det här blev ju bättre, men långt ifrån bra kanske, men det här. Ja. Nej. Jag skonar dig från den där. Men nu känner jag mig redo faktiskt. Åh, nej. Är ni redo? Ah. Oj. Ja. Det är sån. Åh, nej. Det här fruktar jag mest. Antingen det här eller mascaran. Alltså aj om du gör så att det hamnar i mina ögon. Det här blir bra. Nu ska ni få se mina skills. Be för mig. På riktigt, jag är rädd. Ja, men det kommer göra ont. Ska man blunda eller ska man... Vänta. Aj, nej. Ah. Jag bara korrigerar lite. Ska den här vara ovanpå ögat? Blunda. Du vet, blinka så. Jag är så nervös. Åh, gud. Lite tjockt kanske. Vad tycker ni? Oj. På något vis så tvivlar jag på att det blir bra. Men... Nej, det här blir bra. Jag dog i alla fall inte än av ögonförgiftning. Andra öga? Men hon får måla åt andra hållet. Ja, ja. Se hit nu. Eller så här kanske. Åh, oh, nej, nu är jag seriöst. Åh, oh, gud. Oj, när fan det där går. Se här. Oh. Runda. Jag är paralyserad av skräck. Det här går bli inte lätt lika bra. Oj. Så jag har ett dåligt bryn på vänster sida och ett dåligt öga på höger sida. Blind på ett öga, andra öga finns inte. Jag är ganska nöjd. Så här är det än så länge. Oj. Glöm inte att prenumerera, gilla och tryck på tummen upp. Det är den här. Tryck på den. Mascara. Ja. Känns så att ju närmare du kommer mitt vilken, öga så desto läskigare blir det. Vilken väg ska den vara så här? Åh, nej. Låt oss ta ett moment. Andas in och förbereda oss för situationen. I bästa fall överlever hon. I sämsta fall... Vi stänger av kameran och det blir blodigt. Oj! Lite till. Oj, du fick i håret. Plutt! Oj. Kommer klimpa du den? Vad är för gammalt skit? Den är inte gammalt, den är ny. Ja. Nu förstör du den. Jag tror nästan jag vågar bjuda ut dig på middag ikväll. Ja, vi ska kanske till stan ikväll så ska jag... Vad tycker ni? Ska jag komma? Oj! Oj! Aj! Nu var det nära ögat. Nu var det nära ögat! Nej, men det där blir nog bra. Lite till. Jag är ganska nöjd. Jag känner det här inte tillräckligt messy ännu. Vi behöver... Ja! Lite så här va. Oj. Alltså mina paletter efter att du har grävt runt i dem. Stora palettdöden. It's not pretty. Men fan, den här är för tjock. Oj. Det här passar inte alls. Eller gör det? Känner du hur det dammar i ögonen och alla produkter som är hård i. Gör inte så skrattar. Alltså jag gör mitt bästa faktiskt. Alltså jag börjar se ännu mer trött ut än vad jag gjorde. Har du inte glömt något? Jo. Den här. Nej. Fixsprayen. Innan den där. Vad har jag glömt då? Nu har vi kommit fram till den här lilla spegeln. Spegel? Som jag inte vet vad man gör med. Nu vill jag ta...
den här. Mm. Blir det bra? Och så kör man runt lite så här. Så här. Men var ska man ha det här då? Brons här. Var, alltså, kanske här? Ja! Nej men! Oj! Eller ska man ha det överallt? Oj! Men vad gör jag? Jag vet inte vad jag gör. Här kommer det. Det är en sån här kindbensbehandling. Vad heter det? Så man får stora kindben. Eller? Ja. Det blir nog bra sådär. Tycker ni? Ser inte så här härligt solbränd ut och fina kindben eller? Ja, men absolut. Det här! Är du färdig? Är jag? Jag vet inte. Jag är ganska nöjd faktiskt. Och kanske du ska sätta det till ja, sista? Ja, så här gör vi. Eller det här. Okej, den då. Shake well before use. Sån här. Set spray. Ingen aning. Runda. Oj. Inte så jävla mycket. Okej. Nu satte den sig. Sitter den där bra? Vad tycker ni nu då? Så här blev resultatet. Så här bra är jag att sminka. Ögonbrynen är jämnbruna. Ögonen är ju... Jag måste säga ganska nöjd med tanke på... Jag är ganska skakig på hand. Jag tycker det blev bra. Mascaran sitter där den ska... Ja, jag älskar den här skarpa linjen. Ja, den här, ser ni? Den här... Oj! Det här kindbenet här. Det är gulligt. Gud vad duktig jag blev på allting. Mm. Ja, men... Alltså, det kunde ju ha varit värre. Det är ju... Alltså, det är inte bra, men... Det kunde ju ha varit ännu värre. Kanske vi går ut så här idag? Mm. Jag ska ta lite brons här bara, så går vi. Häng med! Ge den här videon en tumme upp om ni tycker att Jonas gjorde ett bra eller dåligt jobb. Vad är dåligt? Jag är ju proffs ju. Eller ge en stöd like för mitt stackars ansikte och allt vad det här. Ja, vi behöver, hon behöver alla likes som kan få för att tvätta reparera bort, det här stackars ansikte. Och glöm inte att lämna en kommentar om ni tyckte det gick. Kunde det ha gått sämre? Gick det bra? Ja, jag tror att ni som kan det här, så lämna gärna in lite sådär steg för steg åt mig. Prenumerera på kanalen för fler videos. Jag lovar, det blir mer sånt här. Jag känner mig redo för nästa. Vill ni ha en video där jag sminkar Jonas? Oj, nej. Vill ni ha det? Kommentera! Ha det så bra så länge. Hejdå!